Ja, när man vill undersöka hur finkornen jord är så finns det alltså ett smart sätt. Och det är att testa plasticiteten i jorden genom att göra ett så kallat utrullningsprov. Det vill säga man tar ett jordprov, ser till att det är lagom fuktigt och sen ser man helt enkelt hur formbart det är i handen eller mot ett hårt underlag. Och ju formbarare det är, desto finkornigare är jorden. Och hur gör vi praktiken? Ja, jag har mitt jordprov här. Sen ser vi till att inte för många stora stenar och gruskorn och sånt. För de är ointressanta, det är ju finmaterialet vi vill testa. Och sen fuktar vi det lite lätt så att vi får en lagom fuktigt. Inte för kladdigt, men heller inte för torrt. Och kanske är det här rätt bra. Och som ni ser så är det ju formbart. Men själva testet är att försöka göra en rulle av det här och se hur tunn rullen kan bli när den går sönder. Och då ska vi ha ett hårt underlag när vi gör det här. Så vi lägger emot till exempel en spade eller något annat, en bok, vad vi har för handen. Och sen rullar vi på det här sättet. Och som ni ser så blir det en rulle. Nu är den rätt tjock, kanske någon centimeter. Men vi kan rulla vidare. Vi får kanske göra lite mindre nu, annars blir det för stor. Och den blir finare och finare. Och kanske där någonstans börjar den gå sönder. Och vad kan det vara här? Kanske en 3-4 millimeter, 5 millimeter kanske. Och det är inte antyder just när vi kommer så långt ner så antyder det en hög halt av verkligen små partiklar, fina korn i den här jorden. Visst inslag av ler men också partiklar som man kallar för silt eller mjäla eller finmo om man nu väljer. Hade det här varit en sandjord så hade det inte varit utrullbart överhuvudtaget utan det hade gått sönder med en gång. Hade det varit en lera, ja då hade man kanske kunnat rulla ner till någon millimeter. Men det här är kanske typiskt för den här finkorna moränen. Som alltså är underlaget för bördigheten här, som ger bördigheten. Kan hålla vatten och kan hushålla med näringsämnen.